Det är inte alltid jag har en minut över. Men nu när jag har, vill jag gärna berätta om. Om vi tar och öppnar exempelvis alla incidenter, så är säkerhetsinställningarna just nu att vi ser i det här exemplet 50 stycken incidenter öppna och stängda. Vi tar denna som inte är assignad till någon och tilldelar den till mig själv. Och samtidigt så inför jag en regel som säger att jag får bara se de ärenden jag är tilldelad till. Och då kan det lätt bli det valet att man gör det med en on before query business rule. Och vi ska se ett exempel på det. Så vi går in och skapar en ny business rule. Som vi döper till only show my assigned incidents. Och vi måste göra det här som en advanced business rule så att vi kommer åt when, som då ska vara before, men query innan vi skickar frågan till databasen för att få tillbaka ett träffresultat. Och som ett advanced script så lägger vi till helt enkelt till current posten, så lägger vi till en add query där vi säger att assigned to ska vara just inloggad användare. Och det får vi genom gs get user id. Och så tar vi och gör en submit på den här posten. Om vi nu på nytt listar alla incidenter så får vi bara ett enda träffresultat. Nämligen den enda incidenten där vi är assignade. Vi slipper också det här meddelandet om att ett antal poster har dolts eller tagits bort på grund av säkerhetsinställningarna eftersom vi inte har löst det här med security rules. Är det här då säkert? Ja, det finns faktiskt sätt att komma åt känslig information som ligger i en incident som jag inte ska få komma åt. Vi kan som exempel titta på fälten short description, description och caller. Short description och description tillhör task-tabellen som incident extendar från, medan caller ligger bara på incident-tabellen och alltså inte på task-tabellen. Men ett sätt att trots den här on before query business rule att komma runt den åtgärden kan vara att helt enkelt lista alla tasks. Och då för enkelhetens skull lägga in ett filter där vi säger att task type ska helt enkelt vara incidenter. Och så kör vi den frågan. Och här ser vi ju att vi ser en massa fler incidenter. Inte bara den som vi är assignade till utan vi ser alla andra. Inklusive information om short description och description. Och här får vi helt enkelt tag i känslig information. Men caller då? Ja, den ligger ju inte på tasktabellen så att den finns inte att välja att göra synlig. Så den informationen är väl ändå säker? Nej, den är inte det. För med lite kännedom om systemet så kan vi hitta databastabeller eller vyer som refererar till incidenttabellen. Till exempel databasvyn incident SLA. Så om vi gör en list på den databasvyn så ser vi direkt ett antal incidenter, men det är ju databasvyn vi ser. Men i denna databasvy så kommer vi åt till exempel assign to, vi kommer åt caller, vi tar short description och vi tar description. Men som man kan se här så kommer vi åt alla fält från incidenttabellen. Och från den här listan så återigen, vi ser caller som alltså tillhör incidenttabellen. Men vi ser också short description och description. Inte bara för de poster som är tilldelade till mig själv utan
samtliga poster. Och den här metoden går ju också att använda för att hämta känslig information som man inte ska ha access till via rapporter eller andra metoder. Så on before query business rule ger inte den grad av säkerhet som man kanske kan uppleva vid en första anblick, utan den ger i praktiken ingen säkerhet alls. Så använd security rules för att bygga upp säkerheten, inte on before query business rules.